Bara. Okay. Ja. Men jag tycker det är tråkigt att de har tagit bort så jävla mycket av kartan. De har tagit bort väldigt mycket. Ja. Så de hade lika gärna kunnat gjort en ny karta. Jag tycker ju hus och byggnader är det roliga att strida i. Alltså, naturen är okej, men husen är roligare. Men det blir mer hektiskt och mer instängt. Ja. Yeah. Så att de har tagit bort många av husen och lagt till mer i naturen tycker jag är ett fel drag. Ja. Jag personligen. Fast. Här kommer det någon random krypandes. Var det den som jag dödade? Kanske det var. Inte en jävla aning. Dog de nu? Jag slog ihjäl den. Okej. Ja, då så. Då vet jag inte. Hon var typ rosa hårig eller något. Det är någon här också. Okej. Som skjuter lite där. Ser du någon? Där är hon. Någon dog direkt. Ja, så det. Finns det någon mer snälla barn här? Mer snälla barn. Ja, det finns det. Ja, bra. Ta nu då. Var en längre bort också. Nere. Där då. Inte med den där tegelscenen, längre bort. Men inte med tegelscenen! Varna för tegelscenen. Ja. Kryp inte mot dem för det är svårt att träffa det där. Jag har 4 skott kvar. Oh shit! Så. Okej, jag klarar en korvquest. Ja men, jag vet inte varför. Nej. Jävla korvgubbe. Ja, Mer folk. What? Mer folk. Vart då? De har restat varandra tror jag. Så. Bra. Ja, det är pizzabageriet. Apan vill ha hjälp. 10 minuter en kvart ungefär. Ja, 10 minuter en kvart. Har du sagt att vi ska donera pengar? Varför har du lovat oss? Har du lovat dem våra pengar? Jag vill ge lite pengar till apan. Du vill ge pengar till apan? Jag vill ge pengar till apan. Du är helt från vettigt. Nej då. Jag vill ge pengar till apan. De har gått långt. De har ju gått fel. De gick ut i Frankrike. Gå över. Gå över gränsen. Jag har en present åt dig. Vadå? Vadå då? Vadå? Och sen har jag också spelat jävligt mycket Red Dead Redemption. Ja. Du är cowboy vid det här laget. Certifierad. Ja. Är inte man licensen på Skatteverket eller? Ja, behöver bara betala såhär 15 guldtackor bara. Ah, schysst. Ja. Billigt och bra. Ja, då har jag ju inte madrassen. Jag menar det. Lite knöligt där ibland. Ja, men, mina ligger bland alla grejer nere i källaren. Jag har stoppat undan dem någonstans. Vi kör. Vi gösar. Rar. Jag saknar ju vår förrurru då. Förrurra? Förrurren. Nön, ja. Det är bra. Alltså, det är det att vi har så jävla mycket... Du körde åt helt fel håll. Jag såg det.
Vi har ju så jävla mycket inside jokes. Alltså bara såna grejer du och jag typ fattar. Ja, som vi sitter och repeterar när vi spelar Fortnite. Ja. Massa citat från Spelens lärling. Ja, Spelens lärling, ja. Som du hittar ibland och läser upp när någon läser. Och sen från Sea of Thieves, det är något i vattnet. Ja, det är något i vattnet, ja. Och sen Maria Montazami är ju oftast i vattnet. Maria Montazami. Det här du. Ja, det gick bra. Okej. Okay. Men då litar du inte på min körning, eller? Nej. Har du körkort, Alvin? Nej, har du? Just det. Nej. Men inte jag som kör. Ja, ja, ja. Men AR. Ja, det är avancerat. Tackarna. Ja. Här är en sån här lila jävel som du har tjatat om. Det är någon som hoppar in i bilen. Det är någon här. Ja. Jag är inte hundra på vart dock. Där. Hä? Är de här? Ja. Det är mer folk. Oh, fuck. Bra. Jag känner mig säker i bilen. Det var inte säker. Ja, men du, om den där rutan inte hade varit trasig, ser du det? Då hade jag inte sett den här. Nej, inte jag. Eller jag såg den inte överhuvudtaget, så fan. Jag såg den inte först du sa det. Jag tror, eller, ja, folk. Vart? Jag vet inte. Men någon skjuter ju. Ja, vad går det gör? Det kanske inte. Märker du inte att det smäller saker runt omkring oss, eller? Nej, det är väldigt dåligt. Med mina nya hörlurar. Ja. Har du den sista stora... Här. Där! Ja, där borta! Oh, jävlar! Drick din medicin här, Blin, innan du anfaller. Du har typ ingen HP här. Jag vet! Jag hade ju druckit. Det var det. Du har druckit, Albin! Har du druckit på jobbet? Vad fan är det här? Kan inte hålla på sådär, för fan. Det här är ett legitimt arbete. Har vi kontrakt på detta? Ja. Är facket inblandat? Alltid. Faktiskt alltid fingrarna i ismeten, vet du. Ja. Är facket inblandat? Fuck, han tog mig. Ja, det där var fan de bästa rundan ändå. Där, vill idag jag... igen. Nej, bästa var 10 före när vi inte spelade in. Men det här var 10 också. Nej, 11. 11, okej.